Imorgon står Nyköpings heder på spel, för då ska nämligen årets hund utses och Cariblu-terriern Crusher från Nyköping är en av fem som kan ta hem segern. Kolla Cruz. Här. Kolla. Ja. Det känns fantastiskt. Vi har slitit väldigt hårt det här året och åkt på väldigt mycket utställningar. Men det har ju samtidigt varit jätteroligt eftersom det har gått så bra. Och Kruse tycker det är så vansinnigt roligt dessutom att vara på utställning, så att det har varit rent nöje. Ja, nu när den prestigefyllda titeln Årets hund ska delas ut ligger Nyköpingshunden Cruiser bland de som har chansen att ta hem äran samt en prischeck på 20 000 kronor. Hundarna bedöms efter utseende och uppförande och där ligger Cruiser bra till enligt Matte. Det är klart att man ska vara väldigt vacker då. Man ska se ut som rasstandarden beskriver den här rasen då, och det är Cruiser väldigt bra på. Men framförallt tycker jag det viktigaste som skiljer Cruiser mot andra är att han tycker det är så roligt. Att han har så härlig attityd i ringen. Det är en sån glad hund. Han visar sig och han springer fort och visar att han är en riktig terrier. Totalt har 90 000 hundar från hela landet deltagit i tävlingen. Och nu återstår alltså bara fem kandidater. Och en vinst. Ja, det skulle smälla högt. Det skulle vara så stort så det vågar jag inte ens tänka på. Men vi är jättenöjda med vardag de fem. Vi får se hur det går. Det är inte så viktigt. Det är roligt överhuvudtaget att vara med i toppen.